Det går ett sus genom staden. Det är tid för att ta plats på estraden. Vi går längs gärsken i solen, ropar ut alla känslor inom oss. Vi kommer att vandra vägen ihop, för tillsammans jag valde Alingsås för att jag fick ett väldigt gott intryck när jag var nere i Alingsås och hälsade på. Väldigt familjärt. Och sen tycker jag ambitionen Alingsås har överensstämmer med min ambition. Jag tror och hoppas att jag kommer tillföra och bidra med Alingsås spelstil, alltså snabba kontringar. Jag gillar att sätta igång spelet snabbt. Och så hoppas jag såklart att kunna rädda några bollar.